Hej, hej, hej. Tjenare. Vad har du haft någonting på brösten idag? Det är två cigarrer och så är det en sån här. Cigarr? Ja, en kaliber vit. En sån rökcigarr som du röker med, utan tobak? Nej, med tobak. Och så är det? En sån. Ja, vis mig det. Tänd på den. Det måste jag säga. Jag har fan inte sett det för. Jag har ingen tannare. Nej, det måste jag skaffa. Kan du ta tända, vet du? Nej, det var fan. Det är ju sensation, inte grann nu. Har du tannare? Sensation. Nej. Ingen av oss har tannare. Nej, okej, jag kan ta en annan gång. Vad ska jag se ikväll när det går så fin cigarr på? Ja, jag vet det. Ja, Havanna, det är riktig cigarr jo. Det är fin den. Det vill säga Havanna cigarr. Som Castro. Castro brukar den. Havanna, Havanna. Ja. Castro. Castro. Ja. Havanna, har du varit där? Kuba. Nej. Jag åkte dit där. Du får köpa fin amerikan för 2000. Ja, de är dyra. Inte där borta. Du får med en gång. Ja. Ja, jag får göra som du vill. Ja, det får jag. Ja, det är riktig rabagast och riktig viking du vet. Vet du ja. Det? Ja, riktig viking. Riktig största viking, sa han. Ja. Ska vi gärna hurra, grabbar? Hurra för vikingen. En, två, tre, hurra! Kom igen! Ja, du fick inte hurra. Du har ingen vänner här. Det är ingen som vill hurra med. Nej, men jag satsar på det likväl. Nej. Jag sa, nej, jo, satsar på det, vet du. Ja. Vad ska jag se ikväll då? Det blir nog kvarteret ikväll. Kvarteret? Ja. Ja, då möts vi där. Ja. Ska hela gänget dit då? Ja. Är det så gamla allesammen? Ja. Allihopa. Kvarterar, vi syns då. Hej. Hej.